Willo. Jag heter Willo. Får vi ställa en fråga? Ja. Om du satt i fängelset, vilket brott skulle du helst vilja vara dömd för då? Vilket brott skulle jag vilja dömd för? Ja. Ta ifrån tårna nu. Typ såhär, hatbrott mot en viss specifik folkgrupp där jag har dödat allihopa. Oj, vilken då? Vem som helst, alltså det är det som är grejen. Är det någon som vill kontra med det? Var väldigt hårt. Gick hårt ut. Vad ska vara mer realistiskt så skulle det troligen vara fildelning. Okej. Vilken man troligen skulle få typ. Så vilken, är det filmer eller spel eller vad är du? Filmer. Spelar väl ingen roll. Filmer, vilken film skulle du helst vilja vara dömd för? Just nu, typ Iron Sky antar. Om du satt i fängelset, vilket brott skulle du helst vilja vara dömd för då? Jag vet inte. Jag skulle väl ha fått det för att plötsligt bli diktator över Sverige bara för att rätta till alla fel som folk gör. Vilket fel skulle du först rätta till? Vilket ett av felen? Att upphovsrättslobbyn har så mycket makt i Sverige. Ja, okej. Okay. Att vi har FRA och Ipred och allt annat trams. Okej. Det är det som jag vill läsa. Jag får faktiskt allvarlig lust att flytta till Norge bara på grund av de grejerna. Ja. De är inte med i EU så de slipper typ 80% av de grejerna. Ja, okay. Plus att de är med olja, det är bra att ha. Så det blir diktat över Sverige, tar över Norge, ockuperar Norge. Lämnar Sverige och ger upp. Ja precis, sen åker du i fängelse för det. Vad heter du? Jakob Arvidsson. Du har en bra hy tycker jag. Tackar. Sa han det? Ja. Vilket brott ska jag säga dumt för? Det är en kul fråga. Vi håller på med en omvänd efterlyst nämligen. Att vi en omvänd efterlyst. Vi fångade innan det hände. Någonting häftigt vore ju kul liksom. Ja. Inte allt för mer litet. Man vill inte liksom åka fast för jag slog in grannens fönster liksom. Nej. Det vore ju lite trist. Precis. Något mer spektakulärt. Ja men precis. Alltså jag skulle ju gärna sprängt upp en halv stad utan att döda för många människor. Men, ja. No, men liksom alltså, någonting ganska stort. Ja. Alltså att kapa ett plan och krascha det för att dö, det vore ju också rätt nice. Ja, du ska åka i fängelse också. Du måste ju. Ja men precis, jag får inte dö. Du laddar lite snyggt. Han skulle ju hoppa ut. Jag kommer inte, jag kraschar inte, jag landar. Jag bara, haha, jag kör ett annat ställe. Ja, vi kapar plan, kör bara. Ja. Kör hem. Precis. Att trolla helt enkelt. Men det vore ju inte farligt.